Sådär! Det går nu. Stanna. Hon var på väg. Stanna. Hon tycker det är läskigt. Ja. Kan du väcka månad? Får vi hemma då? Mm. Eller? Bra. Ja. Hon ser ni där. Kommer jag ut en liten bra? Stanna, Mona. Hjälpna, hjälpna! Sitt och skall. Ja, jättefint. Hon vill ha slang, okej? Okay. Kan du komma? Ja, här! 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 Bra! Nu gör du så här. Nu går du fram med hunden när Emma visar sig. Ja. Och så när du kommer hit, sök. Ja. Visa det. Gör inget. Ja, det gör ingenting. Bra. Ja, nu. Bra. Låt den ligga. Titta nu. Så bra. Då stannar det. Varför tror ni att vi gör så här? Bra. Ja, men det finns en anledning till varför vi vill göra det. Bra. Ja, plus att hon, när hon kommer fram så vänder hon och går tillbaka. Det gäller med det där man nu. Det blir mera tryck på henne. Hon kommer iväg bättre. Mycket bra. Kan du skita det här? Jättebra. Ja.